Sändningarna från världskuppen i längdskidor sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten. Mathem.se, en matbutik på nätet. Svensk hypotekspension, speciallån för pensionärer. Smarta, lån och försäkringar på nätet. Och Sektoralarm, larm för hem och företag. Ja, vi kommer in lagom till att åka den i den gula västen. Start nummer ett, Heidi Weng, världscupledaren, presenteras. Och i det första ledet här är ju idel starka åkare Teresa Stadtober, österrikiskan, som ju var så olycklig och körde fel i OS 3-milen, säkert revanschsugen. Och Jessica Diggins, som inte har några jättestora 3-mils meriter, men som vi vet är i bra form och en duktig skatare. Ja, är hon med mot slutet, då är hon ju en av de allra giftigaste. Jörgen, skymtade ni förbi dagens huvudfavorit? Och så Charlotte Kalla, och sen fanfar för konungen innan det är dags att släppa iväg de här 56 damerna, eller 55. Vi har fått höra att Anastasia Sedova är sjuk och inte kommer till start. Sex stycken svenska åkare. Charlotte Kalla har nummer 6, Ida Ingemarsdotter 16, Emma Wikén 17, Ebba Andersson 18, Moa Molander Kristiansen, världscupdebutant, har 43 och Lovisa Modig har 44. Släppa lös energin då inför detta kraftprov, som det är att åka 30 kilometer. De som var inne på i försnacken, det är ju egentligen bara en eller två, möjligen tre tävlingar om året som de kör så här långt. Ja, det är ju, om när det är nationella mästerskap så har man det oftast, när det är internationella mästerskap så kör man det, och så är det Holmenkollen. Och grunden nu i damernas bana, det är den som herrarna körde igår. Vi kan väl rulla en banprofil och du får berätta, Anders. Man åker den röda slingan, det vill säga 5-kilometerslingan till att börja med. Samma slinga som herrarna började sina varv med. Och det är en rejäl ihållande stigning i 2,5 kilometer. Man tar lite drygt 100 höjdmeter upp till Frognersäten där det vänder. Och sen så är det lika mycket utförsörjning tillbaks in i stadion. Sen går man ut på den här röda slingan en gång till för att få till 3 mil. Och då åker man den igen. Och sen så åker man den 3,3-kilometerslingan som går mer ner i stadion, som avslutas med sprintbacken. Den delen av banan har 3 stigningspartier, varav den sista var den som avgjorde herrarnas 5 mil, där de avgörande rycken kom. Precis som på herrarna så är det en sprintar under gång, spurtpris, där åkarna kan kapa åt sig lite extra världscuppoäng. Det är ju så att världscupen leds av Heidi Weng, men Ingvild Flugstad Östberg är 179 poäng efter. Det är en relativt stor ledning hon har, men det är också många poäng som står på spel. Ja, det är det. I första hand nästa helg i Falun där det är en minitour, men också idag är det poäng som står på spel. Du var inne på det, både i mål men också de här spurtpriserna. 15 poäng till den som kommer först vid de här spurtpriserna, ner sen i fallande skala till 1 poäng till den som kommer 10. Där ser ni Moa Molander Kristiansen, och där ser ni Lovisa Modig, som båda alltså har startpositioner långt bak i fältet. Det är ju två mindre rutinerade yngre åkare. Lovisa Modig född 93, hon har kört
par världscuptävlingar då i nationell grupp tror jag på hemmaplan för hon representerar Sverige. Precis som Moa Molander Kristiansen som är U23-åkare körde U23-VM med en tionde plats som bäst. Mm, Moa som har varit med i verksamheten en del och gjort fina insatser. Lovisa har varit mycket utanför landslaget men får chansen att åka nu. Gjorde en bra premie i SM i fjol, de var bland de 10 bästa. Damloppen här i Holmenkollen har ju under många år präglats av norskornas fantastiska åkstyrka där antingen Therese Johaug eller Marit Björgen bara bombat på tidigt från start och nästan bara hängt av fältet redan i första stigningen. I år så är det inte någon av de norska löparna som går fram och sätter upp farten. Marit Björgen är ju drottningen av Holmenkollen och ju drottningen av längdskidåkning överhuvudtaget. Hon har varit väldigt framgångsrik här på 30 kilometer. Det är ju kanske hennes allra vassaste distans, även om fristil idag är en teknik som hon inte varit lika vass i denna vinter som hon har varit i klassiskt. Nej, hon har inte det. Och det är att hon, jag tror att det är två saker. Dels att utvecklingen fortsätter hela tiden att driva på, att hitta nya vinklar, nya sätt att åka. Men också att hon, de gånger hon inte varit i bra form, då har hon fallit igenom tekniskt ganska mycket. Ovanligt mycket för att vara Marit Björgen. Marit har vunnit här 7 gånger i fjol, en utklassningsseger när det var klassisk stil här och vann över 2 minuter. Mm. Så gör de en annan runda här än vad vi var informerade om. Nu är de tillbaks ner i stadion. De skulle ha åkt den röda femman till att börja med. Men nu är de tillbaks ner här och kommer då att gå ut på den här blåa slingan. Så att de gör en 1,7 först. Så går de ut på trean och då kommer vi få första bonuspasseringen uppe i kringlarna runt kyrkan där. Då är det en lite annan variant än vad det ligger i startlistan. Då förstår vi bättre den skriftliga informationen som gick ut. Då kan vi få ihop det då. Mm, då stämmer. För nu kommer de in då i stadion efter den här lite kortare slingan och ska ut då på den här 3,3an. Precis som herrarna har damerna möjlighet att byta skidor efter varje fullbordat elvarv, men de får bara göra ett byte under tävlingen. Ja, det har varit mycket snack om det. Om det lönade sig igår att byta 2 gånger därför att det var förhållandevis stabila förhållanden och inte så mycket smuts i snön. Så man var nog ganska sådär, det spelar inte någon större roll om man byter 1 eller 2 gånger. Och de flesta damerna har nog tänkt byta, men det är inte givet. Det som också kan förändra den taktiken det är att det är en snöprognos på gång. Det ska börja snöa under loppet. Och blir det mycket snö och en snö som skiljer sig mycket från den snön som redan ligger, ja men då är det en annan struktur och en annan valla som kanske går. Men bedömningen just nu är att det blir ett byte för damerna möjligtvis. Och lite fina bilder när jag var ute och åkte banan innan här så kom Charlotte Kalla och Marit Björgen sida vid sida och småprata lite. Det är en skön bild av en sund konkurrens mellan de två av de största stjärnorna i sporten. Att de har trevligt ihop och kan prata ganska mycket innan loppet. Men när det väl blir lopp, då är det ju något annat som gäller. Biggins är den som tidigt i loppet har satt upp farten. Följd av Haga, då norskan som vi har stor respekt för idag. Ja, hon har åkt fantastiskt fint i egentligen nästan alla fristilslopp som har gått den här vintern. Imponerande fin teknik. Olympiska mästarinnan på 10 kilometer. Haga. Nu är de alltså på väg upp mot den första bonuspoängen som delas ut på toppen av den här stigningen. När de har vridit vänster så är en passering längst upp. Och då är det ju intressantast var vi har gula västen Weng och var vi har nummer 2 Östberg. Östberg ganska långt ner, knappast bland de 10 bästa. Ni ser henne där i jämnhöjd med Kalla och Björgen. Weng lite längre fram då, och inte Östberg. Vad det verkar då på jakt efter att maximera poänguttaget tidigt i racet här. Nej, det var inte känslan. Inte heller Weng var med riktigt långt fram där. Det går ganska fort nu på den här passeringen. Även om det är många åkare med fortfarande efter 7 minuters åkning så börjar det spricka upp lite grann och det börjar bli tendenser till sprickbildning. Och det är Pärmikoski som drar på hårdast av alla. Finländskan, ja. OS-2an. Bakom Björgen som ju vann en utklassningsseger där och det har blivit lite utspritt.
Astrid Jakobsen är det som kommer där, och så Haga och så Weng då, som får några stycken poäng. Weng före Östberg där. Kalla fick ingen. Ebba Andersson däremot tog 4 poäng. Det är ju så att varken Charlotte Kalla eller Marit Björgen ligger riktigt högt upp i världscupsammandraget. Båda stod ju över Tour de Ski, och gör man det, ja, då ska man möjligen heta Kläbo om man ska ha chans att vinna en världscup. Men på damsidan så finns ingen motsvarighet. Nej, det gör inte det. Jag satt och funderade lite på hur du skulle ta ur den där, men det gjorde du skickligt. Men normalt sett så är det så att Tour de Ski, om man inte är med där, då är man chanslös i världscupen. Här ser ni poängutdelningen då vid den första sprinten, och nu är det Diggins som är framme igen. Pärmekoski ligger fyra i totala kuppen. Och inte så långt efter Diggins då, som kanske var intresserad av att få lite utdelning. Absolut. Det bästa är ju en jättefin insats. Pärmekoski som har gjort en sån strålande fin säsong, som har vunnit världscuplock första gången. Hon har vunnit 2 stycken, och hon gjorde ett alldeles frammant OS också med bara fina insatser. Medalj på alla distansloppen i OS, 2-3-3. Ganska starka åkare som är där framme nu. Det vill nog till nu för både Björgen och Charlotte Kalla och Ebba Andersson, om hon vill vara med, att ansluta. För nu kommer de tillbaks ner mot sprintbanan, den runda i staden. Sen börjar den långa klättringen, och då kan det snabbt bli stora tidsdifferenser om de kör på där framme. Av de åkare som åkte Tour de Ski, Pärmekoski den som har klarat att hålla en bra form sen över OS och nu även efter OS. Ja, det är ganska tydligt så på damsidan. På herrsidan är det inte alls lika tydligt. Till exempel som Colonia var strålande i Tour de Ski och också varit strålande efter. Så att, verkligen, på damsidan, i och med att Weng och Östberg har tappat så mycket form efter Tour de Ski, så blir det tydligt där att fler funderar nog på om man kan åka Tour de Ski och prestera bra i mästerskap samma år. Men Pärmekoski visar att det gick. Och Diggins får vi väl säga. Absolut, absolut. Även om hon inte vann några individuella medaljer i OS, så åkte hon ju därifrån med ett historiskt guld för USA i sprintstafetten. Ja, efter en enastående insats. Ja, vad skönt. Nu är både Charlotte och Ebba med. Björgen längre ner. Ganska ovanligt. Möjligtvis då att det är... Hon var ju själv lite osäker. Avstod ju från Drammen för att hon inte kändes riktigt frisk. Kanske har hon inte en sån dag. Och då i kombination med att det är fristil idag gör att det blir lite jobbigt. Annars är det ju sällan man ser Björgen så passiv som hon är just nu. Så skidorna glider då. Charlotte ser ut att ha bra glid under skidorna. Härligt. Får resa sig upp. Ja, helt okej på Ebba Andersson också. Charlotte stack ut lite grann tycker jag. Hon avancerar nu också här. Ni ser, går ut i eget spår. Avancerar lite in i hästskon. Vid den senaste mellantiden då, 4,2 kilometer, så är Kalla och Ebba Andersson då långt fram. Ida Engemarsdotter 7 sekunder ner med i klungan. Emma Wikén är 20 sekunder efter på 31 plats. Moa Molander Kristiansen är 32 sekunder efter, och Lovisa Modig hade vi före henne där med 24 sekunder efter.
Charlotte på andra plats nu när de ger sig ut i klättringen. Ingen som byter skidor. Det ligger skidor i ett antal boxar, bland annat. Så har Charlotte ett par skidor där. Men ingen går in och byter nu, och det var ju väntat. För det hade varit allt för tidigt. Då måste man ha stora problem med skidorna om man ska gå in och byta redan. Här ser ni Emma Wikén, nummer 17 då. En bit ner i klungan och strax bakom henne Lovisa Modig, 44. Higgins vänder lite på huvudet, ser om det är någon annan som har lust att komma upp och hjälpa till lite med farthållningen. Får bra känslor när jag ser Charlotte Kalla åka idag. Hon har ju under många år när det gäller masstartsloppen varit, känt sig ganska pressad till att vara den som håller farten uppe, vara den som tar initiativ tidigt, och ibland så har hon ganska ofta hon inte orkat riktigt om loppen, inte fått till lika bra insatser i masstartsloppen. Men i år har hon ju åkt på ett helt annat sätt, med ett annat självförtroende, med en trygghet i teknik och åkning, också i att hon har en fartväxling som hon har visat flera gånger den här vintern. Så att jag gillar verkligen det jag ser. Hon är med, vaken. När det gick en grupp så var hon med och fångade upp den. Ligger med i rygg här. Har hon en bra dag så känns det väldigt bra för Charlotte Kalla här i Kollen. Hon har ju inte åkt så jättebra här så många gånger. Hon har den där pallplatsen från genombrottsåret 2008 när hon var tvåa. Efter det har hon inte varit på pallen. Hon har några fjärdeplatser, men 30 km massstart har varit en distans som Charlotte har behövt rätt många år nu för att bli kompis med. Första medaljen, enda medaljen hittills, kom ju på VM i Falun 2015. Mm. Men som sagt, idag är hon en annan åkare än hon var för ett tag sedan. Ebba Andersson väldigt bra med nu när Marit Björgen och Ragnhild Haga har gått fram, nu när de tunga klättringarna börjar. Nu gäller det att vara med. Och Charlotte tillsammans där bakom norskorna. Marit Björgen som är uppe från Trøndelag, mellersta delen av Norge, men som bor sedan ett antal år i Oslo och tränar mycket i den här terrängen. Seidi Bjørnsen långt fram också. Som du sa, nu visar sig Marit Björgen för första gången här framme, och det är ett parti av banan där det gäller att vara vaken, att inte släppa nu. Kommer också Astrid Jakobsen med väng i rygg. Nummer 10 där är Seidi Bjørnsen, som du sa. Teresa Stadlober. Också Ida Ingemarsdotter är med där i första klungan. Det börjar spricka upp nu som ni ser. Och Ida är med där framme. Bra gjort. Har gjort många bra tre milar de sista åren. Bronsmedaljör på SM senast till exempel, där Charlotte Kalla vann. Då var det fristil också, och där Ebba Andersson var tvåa. Här i Holmenkollen har varit 20:e som bäst. Nästa mellantid är en sån här bonussprint igen då, den andra av fyra för damernas del. Där det är, delas ut extra världscuppoäng.
Astrid Jakobsen har ju haft en lite småmotig säsong. Har inte några pallplatser i vinter, har ett par fjärdeplatser. Fick ju förtroendet att åka i det norska stafettlaget när Heidi Weng visade lite sviktande form och hade en sån där riktig mardrömssträcka, Jakobsen, när hon mer eller mindre gick in i väggen och tappade massor. Ja, hon gjorde det. Charlotte Kalla mosade henne på den sträckan och hon var ju nästan otröstlig, men för det norska laget ordnade ju upp sig sen så småningom. Det var ju med att Haga och Björgen åkte så fantastiskt fint på de avslutande sträckorna. Hon har överhuvudtaget haft en krånglig säsong och hon har haft krångliga upplevelser här i Holmenkollen också. Hon har åkt dåligt i fjol och så bröt hon året innan och så var hon på pallen året innan dess och så var hon skadad och åkte in i en sån här cementpelare året innan och fick bryta det loppet. Så det har verkligen varit en berg- och dalbana för henne, både säsongerna men också speciellt kan man säga tävlingarna här i Holmenkollen. Nummer 13, Astrid Urenholt Jakobsen alltså. Som ju annars när hon är på topp ju är en urstark åkare. Var ju bronsmedaljör i fjol i VM när den senaste internationella tremilen som kördes i fristil. Har hög kapacitet. Charlotte bra med Diggins passerade. Det finns ett lite lättare parti med lite utförkörning mitt i den här långa ihållande klättringen. Och känslan förstärks av att hon har bra glid, för hon tar sig fram tillsammans med Diggins fram mot den här passeringen. Känns riktigt bra när det gäller Charlotte Kalla idag. Här är då en sån här bonussprint igen. Här är Mikoski sugen. Ja, hon knäppte ju den förra före Diggins. Nu blir det omvänd ordning. Med 15 poäng till Diggins, 12 till Per Mikoski och 10 då till Charlotte Kalla som du är inte inblandad i toppstriden på samma sätt som Diggins och Per Mikoski är. Det blir en lucka ner till gruppen där Björgen är, där Weng är. Det blev körning från Diggins och Per Mikoski sida. Men fortsätter de köra nu så kanske det finns möjlighet att hänga av flera av de här starka norskorna. För nu är de 6-7 sekunder efter. Ida Ingemarsdotter 16 sekunder efter såg ni vid passeringen. Det drogs ju ut i körningen upp dit. Men både Charlotte och Ebba Andersson hade inga problem som det såg ut att följa i klättringen där. Ja då, fortsätter de att köra nu kan det bli spännande. 14 sekunder efter var Ida inte 16 som jag sa. Det var placeringen som var 16. Går det lite lugnare ändå då? Möjligen så... Ja, Björgen har fortfarande en bit fram. Så är det. Astrid Jakobsen har anslutit, men Björgen har fortfarande ett antal sekunder fram. Intressant. Det är ovanligt att se att Björgen släpper uppför. Emma Wikén 55 sekunder efter. Lovisa Modigen 0,5 efter. Placeringar strax under och strax över 40 på de två. Moa Molander Kristiansson 1,20 efter på 49:e plats. Jörgen gör det hon kan, men ni ser Weng kliver åt sidan där nere. Är inte, det är ju en helt annan Heidi Weng än den vi sett första delen av den här världscupsäsongen. Jag ända fram till OS egentligen. Hon åkte ju bra i CFL sista tävlingen innan OS också. Men sen är det en mycket trögare Heidi Weng. Och Jörgen jobbar sig väl ändå i kapp här nu. Vi har ju sett Björgen slita i de här fristilsloppen och se ut ibland som om hon skulle sjunka som en sten genom fältet. Men hon har en otrolig förmåga att ändå fighta sig med. Ja, hon har det. Hon har två saker. Dels precis du är inne på, en fighterskalle som aldrig viker ner sig. Det andra är att hon har ju fysisk grundkapacitet som ingen annan. Även om tekniken fallerar lite grann så det finns en oerhörd styrka i henne som gör att okej, det är inte blixtrande men det är bra. Det är ett intressant skede i loppet nu. Det dras ut verkligen och det är många starka åkare som har en bit fram till den där
spetsen där framme där Biggins ligger och där både Charlotte Kalla och Ebba Andersson finns. Nu är de uppe vid 8 kilometer alltså. Och efter det här nu så får de med något avbrott här i början, men ganska mycket ut för nu ner mot stadion. Ja, det är i princip 100 höjdmeter som de nog ska ta igen då, att få njuta av tillbaka till stadionområdet. Som känslan att svenskarna, speciellt Charlotte, har väldigt bra glid, fortsätter. Diggins har ju visat flera gånger under den här vintern att hon har fantastiska skidor och de två glider ifrån lite grann. Pernikoski är med ändå. Men Björgen har inte närmat sig som det känns. Nej, hon hänger och dinglar där mellan de båda klungorna. Ja, Charlotte ser väldigt bra ut. Ja, Diggins drar målmedvetet medvetet och Kalla ligger limmad i rygg på henne. Och nu blir det lucka ner till Pernikoski, Jakobsen, Haga och Andersson. Och även om det går fort så Charlotte ser ut att vara så lätt i steget som hon ganska lätt följer Diggins. Intressant start och här Ida Ingemarsdotter som är med då i svansen på tätklungan kan vi väl säga. Charlotte knuffa på Diggins där, hjälper henne framåt, båda två har fint glid. En härlig surf hon har på skidorna, Charlotte Kalla. Verkligen så. Och Ebba får släppa de andra, de här tre lite grann. Mm, inte samma fina glid som Charlotte. Där kom Björgen också. Det är ju liten och lätt också, Ebba. Mm. Ja, väldigt spännande läge nu i loppet när vi närmar oss den första milen då. Haga gör allt för att täppa till luckan, upp och jobba tidigt, går på treans växel, snabbt går över tvåan, här går en fort Haga. Björgen har avancerat nu, Björgen har glidit i kapp klungan. Klungan som nästan är två klungor nu. Två gånger fyra åkare. Viktigt att Ebba får sug. Nu tappar lite på krönet där. Då blir det jobbigt att följa utför. Så vill Diggins inte dra längre. Och då går Charlotte upp. Den lilla tvekan som blev där, det har varit Haga direkt kloss i rygg. Ja då, Ebba är med, jobbar sig förbi Pernikoski. Tar rygg på norskorna nu, in i stadionområdet. Ja, de har inte riktigt kontakt med norskorna där, Ebba Andersson får slita. Det är Björgen och Jakobsen alltså som hon har några retfulla meter fram till. Charlotte Kalla drar. Första milen är strax avverkad. Ebba Andersson åker från Pernikoski nu. Här kommer nästa klunga då med Östberg och Weng, tvåan och ettan i världskuppen och där också Ida Ingemarsdotter finns med på 14:e plats. Har inte tappat mer tid heller i utförkörningarna utan det är 15 sekunder efter. Bra lopp av Ida Ingemarsdotter. Lägg
längst upp i bild. Fortfarande tre där. Björgen är inte riktigt i kappen. Det här är slitet mentalt också för en tuffing som Marit Björgen. Att inte riktigt kunna ansluta. Ni ser att Ebba Andersson går förbi. Ja. Björgen ger sig lite just nu. Inte för gott, för hon kommer att hitta krafter igen. Men just nu har hon det tungt. Och vi har också Per Mekoski som har några meter upp till Eva Andersson, Björgen och Jakobsen. Lätt och fint i den här tunga stigningen för Charlotte Kalla. Haga också lätt med rygg, där åker tekniskt väldigt vackert. Stigen spår mer på styrka. Ja. Ebba som har passerat nu både Björgen och Jakobsen. Och nu har Per Mekoski nästan kontakt igen. Men det går så fort, så de är så där, de är verkligen på gränsen. Det blir små luckor och så får de jobba för att täppa till dem där. Det är ingen som får någonting gratis nu. Nej, det är verkligen inte det. Och jag tycker mig se att det bästa glidet finns i den här gruppen. Det är också så att det är de som går bäst upp för. Även om gruppen bakom periodvis tar på dem, så är det när det blir tung klättring, då är det de här längst fram som verkar starkast idag. Björgen orkar inte följa Andersson och Jakobsen. Nej, har du sett. Nummer 15 här bakom är Stephanie Böhler, den rutinerade tyskan. Det är många bra tre milar. Som har Nathalie von Siebenthal med sig i rygg där. Och här i den här gruppen finns alltså både Weng och Östberg. Ettan och tvåan i världskuppen som inte haft gnistrande form efter Tour de Ski. Gjort en del goda lopp har de ju, men det har inte gnistrat om dem. Nej, det har inte det. Och med den nivån de normalt har så är det väldigt överraskande. Lite samma känsla var det speciellt på Östberg i VM i fjol. De hade ett tungt VM efter en fantastisk säsong. De behöver nog tänka på hur deras säsongupplägg ser ut och hur de tränar och när de fokuserar och bygger form. Jakobsen har gått starkt nu en period och är nästan... Det är i alla fall väldigt nära de tre där framme nu. När de passerar 11,8 kilometer så... Ja, då är de fyra stycken. Med det, och Ebba kämpar och sliter för att också kunna ansluta. Har gått loss lite grann från Marit Björgen som har Per Mekoski i rygg. Ja, det är liksom ingen taktikkörning någonstans, utan här är det bara att köra vad man tål. Ja, taktiken är gasen i botten. Ja. Ska vi höra lite vad förbundskaptenen Rickard Grip ser på loppet så här långt? Rickard, du har sett Charlotte passera här ett par gånger. Vad har du sett i hennes åkning? Nej, men jag tycker det ser väldigt bra ut. Nu gäller det lite grann att våga ha tålamodet. Det är långt kvar av lopp och inte gå på och bli för ivrig och faktiskt också ta hjälp av de andra tjejerna. För Diggins ser också väldigt, väldigt stark ut idag. Hon ligger ju tät just nu. Borde hon släppa fram någon annan där, tänker du? Nej, det behöver hon väl inte göra. Men det gäller någonstans att våga som sagt ha tålamod och liksom följa sin plan och inte driva på det där kanske lilla sista, utan hålla högt jämnt tempo, det är jättebra. Nu läggs det ut skidor i boxarna här. Det var Teresa Stadlobers serviceman som var där och la ett par skidor i hennes box. Nu är de inne i Hellnerbacken och sen kommer de in i stadion och då får de byta skidor. Mm. Vi får se. Känslan är ju att Charlotte har väldigt bra skidor under fötterna nu. Absolut, och det förstärktes bara när man såg att Astrid Jakobsen tappade kontakten. Trots att hon låg i rygg där så tappade hon kontakten ut för körningen ner mot Hellnerbacken där de är just nu. Haga går upp. För första gången
på ett tag i varje fall. Här ser ni Ingemars dotter långt fram i nästa klunga. Ihop med en av systrarnas Lind. För er som följde Vasaloppssändningen så är det flera duktiga tjejer i den familjen. Ja, Jakobsen har det jobbigt. Det är precis så där. Han kunde ansluta nyss. Men efter utförsörningen så har det blivit en lucka som hon inte orkar täppa till i den stigning som följde. Ja, så är hon kappen då nu då. Men hon hänger och dinglar och det där är jobbigt. Ida Ingemars dotter uppe på tionde plats vid den där passeringen. Med 26 sekunder fram till Charlotte Kalla som var i tät då. Nu är det ju Haga. Jag tycker absolut att Charlotte ska vara iskall i det här läget och låta både Haga och Diggins dra minst lika mycket som hon gör själv. Känslan är att hon har en växel till om hon vill kasta i, men hon kan inte gå i med den för tidigt därför att det är ett långt lopp, det är en tung bana. Man kan gå in i schackningsperioder framförallt. Om hon väl petar i den växeln, då ska det vara ett ryck så att hon blir av med de andra om hon har de krafterna. Inte dra jämnt hårt och få en sån som Diggins rygg, det är ju något man absolut inte vill ha med in på ett upplopp. En tredjedel av tävlingen snart. Här har vi uppe vid dricka stationen uppe på den här hyllan. Inne i stadion alltså. Vänder de ner och nu blir det spännande att se om det är någon i den här gruppen som tänker byta skidor. Min gissning om det är någon, det är att Astrid Jakobsson i sådana fall. Hon gör det. Jajamän, du hade rätt där. De andra tre åker vidare på de skidor som har funkat bra. Jörgen går in och byter också. Men inte Permekoski och inte Ebba Andersson. Nej. Vi har en tät trio och sen så kommer då de här två. Permekoski och Andersson. Trular lite i bytet tycker jag för att Jakobsen tar lång tid där i boxen. Nu är hon klar ändå. Och Björgen är klar. Ida Ingemars dotter passerar nu. Nästan så de kan få kontakt med Björgen om de trycker på lite nu. Och det försöker Östberg göra. In till byte där. Gistat, Lover och Niskanen. Mm, så är det. Sida går in och byter. De övriga i nästa grupp åker rakt igenom. Nu går de ut alltså på den så kallade röda slingan igen. Den som ganska snart innebär den här långa, sugande stigningen. Först är det lite upp och ner, ett par knixar, sen börjar det. Mm, de var ju på den här långa stigningen på förra varvet som fältet sprack upp. Och då var det Diggins som tryckte till. Nu är det hon som leder gruppen ut i den första stigningen. Diggins, Kalla och Ragnhild Haga. Och där nere kommer Permekoski och Ebba Andersson. Och bakom dem då med nya skidor under fötterna, Astrid Jakobsen. Mm, jag tror Jakobsen kände att jag orkar inte vara med ett varv till. Och även om jag är med på toppen så kommer jag tappa kontakt ut. För jag måste hoppas att jag har ett bättre par som ligger i boxen. Ändå att Jörgens glid var något bättre, att hon kunde ta en del när hon var från toppen ut där, så att inte riktigt samma läge, men även hon kanske kände att hon behövde lite mer surf under skidorna för att kunna konkurrera idag, för hon ser inte riktigt 100% pigg ut och tappa på Jakobsen där i första stigningen. Fint med i steget, avslappnad åkning, fint med, ser ut att få
ganska lätt i aktionen, inte blir tung och fastna liksom i steget utan lätt uppe på snön. Och Eva Andersson gör ju det här så här långt väldigt fint. Efter skidbytet så var Astrid Jakobsen 23 sekunder efter Diggins, kan vi ha i åtanke när de kommer så småningom att passera nästa bonussprint efter 15,5 kilometer. Läge för Charlotte här, även om det är extremt plågsamt just den här delen av banan där man ligger ganska rejält inne i röd zon och pumpar på, hjärtat slår vilt och man andas så mycket man kan, så är det ändå ett fint läge när man är tre stycken och man känner sig hyfsat pigg, man har fina skidor och flera av huvudkonkurrenterna har tappat kontakten. Bli vän med smärtan. Mm. Det hon talade om att hon behövde bli idag. Nu har Jakobsen åkt i fatt Pärmekoski och Andersson. Hon var efter skidbytet en 12-13 sekunder efter. De har hon ätit i fatt nu. Jakobsen går bra. Också hon lätt i steget där hon driver på. Passar lätt, biter bra, får många meter varje kliv. Bakom kommer klungan då, där Ida Ingemarsdotter. Hon är fortfarande 10 i loppet. 33 sekunder efter varmningen ner i stadion i den klungan. Hoppade ju de flesta över skidbytet. Det varvet. En meter fram för Haga nu. Låg lite så halvsnett bakom Charlotte i stigningen innan. Så där som man inte gör det normalt sett om man är pigg. Utan då ligger man liksom kloss bakom. Möjligtvis sliter hon en hel del nu, Haga. Men tror hon rent tekniskt så ser hon fortfarande bra ut. Lätt i steget. Andersson och Pärmekoski, de hänger på Jakobsen när hon kommer farande. Intressant att se tidsavståndet nu. Efter skidbytet var alltså Jakobsen 23 sekunder efter. Haga har det jobbigt. Hon gör det väldigt bra, håller ihop tekniskt, håller ihop, tappar inte med någon meter, men det där är slitsamt. Det är så härligt att se Ebba Andersson, vilken fighter hon är. Jakobsen kommer att gå fortare här. Hon tvekar inte, krigar med i rygg. Tekniskt sett finns det en hel del utveckling för henne att jobba med, men fighterinstinkten, den är på topp. Fyran, femman och sexan i loppet var alltså det där. Och sen ligger Marit Björgen som sjua lite bakom den trion. Här mellantid då. Och bonuspoäng. Diggins fortsätter att samla världscuppoäng idag. I totalen är hon redan före, är hon före Pärmekoski. I distanskuppen så var hon några poäng efter, men är väl förbi nu. Men nu startar vi klockan, nu ska vi se. 23 sekunder var det alltså ner till Astrid Jakobsen efter skidbytet. Halva loppet genomfört. Ja, hon har knappast tagit någonting. De går fort där framme. De har faktiskt dragit ifrån Jakobsen. Med nya skidor. Och de har dragit ifrån Marit Björgen. Ja, det är bra fart i tätt trio nu. Marit Björgen nu 34 sekunder efter. Och här kommer klungan där Ida Ingemarsdotter kämpar nu. För att följa, det är Böhler som drar före Ingvild Flugstad Östberg. 25:an är Silje Öyreslind och där har ni Weng och där har ni Sadie Björnsson.
Och där har ni fransyskan Coraline Thomaug. Men här är täten. Ja, här är verkligen täten på alla sätt och vis. Nu är uppe 100 meters klättring och klarat av från stadion. Och det har gått fort och de kör på. Och jag tycker att Charlotte på ändå rätt så lätta ben mitt i smärtans värld. Men ändå på lätta ben studsar hon upp för där. Det ser så fint ut för henne nu. Starkt har hon gått i stigningen. Jag tror det såg ut som Jakobsen tog in på dem i början, men när den tunga, långa, sega stigningen väl var igång, då har det gått fortast för dem här. Och de fortsätter att åka bra. Det här är en brant elak stigning på toppen av den här långa stigningen, men de bara trycker på. Och det är Diggins som gör mycket av arbetet. Ragnhild Haga visar vilken krigare hon är. Här har hon varit pressad nu i 5, 6, 7 minuters åkning. Riktigt smärtsamt, men hon håller i tekniken. Hon håller fortfarande ryggen på Charlotte Kalla. Andra halvan av loppet är vi inne i nu. 16,3 kilometer har vi här. Nu är de uppe på högsta punkten. Uppe vid Prångsäten. Vi startar klockan. Det var 28 sekunder ner till Astrid Jakobsen vid den förra mellantiden för 800 meter sedan. Det borde vara mer nu med tanke på hur fint de åker. Börjar det snöa lite också. Första flingorna kommer nu. Sekunder till har det blivit. Det är en halv minut ner till trion med Jakobsen, Ebba Andersson och Permekoski. Och Björgen som var 34 sekunder efter är 36 sekunder efter. Nu får inte riktigt kontakt med den där gruppen framför. Avståndet fram till Permekoski var nästan identiskt för Björgen. Nu bär det ut för, nu blir det dock lead som möjligtvis kan hjälpa henne. Men de andra drar nytta av varandra i och för sig, så att... Några sekunder har det vuxit också till den här gruppen. Där Niskanen har det jobbigt nu. Niskanen som ju var en av de som bytte skidor. Det gjorde ju också Stadtlober som är närmast före henne. Ja, nu har Haga släppt några meter igen. Men jobbar väl i kapp det. Men det är ändå, ett tecken på att hon har det jobbigt, norskan. Absolut. Och haft det länge. Jag är imponerad över hur hon krigar sig fast i ryggen då. Och Jakobsen har gått ifrån Ebba Andersson och Permekoski nu. Viktigt att Ebba kan tugga i kapp nu. Den där ryggen är väldigt bra. Hon gör precis allt hon kan. Oj, vilken energi hon har i åkningen där, Ebba Andersson. Det biter inte jättebra. Det är inte stora kliv, men det är mycket energi. Ja, och Permekoski orkar inte ligga tätt i rygg på Andersson. Men nu bär det ut för här. Björgen hade närmat sig bakifrån. Förra varvet så... Titta på Charlottes skidor. Hon går längst fram. Diggins kan inte följa. Diggins som också har väldigt bra glid. Ja, ska hon byta överhuvudtaget? Inte som det ser ut nu. Inte en chans. De där skidorna ska hon inte släppa taget på. De ska sova med dem i natt. Ja, det är fantastiska skidor hon har. Ja, titta. Är hon pigg nu, är det möjligt att hon kommer fortsätta trycka från härifrån och framåt. Får de andra kontakt igen, då blir det ett nytt spel igen. Haga tar sig förbi Diggins. Vill försöka täppa till den där luckan. Lilla luckan som Charlotte Kalla har nu. När hon strax ska vika in i stadion för den lilla varvningen så att säga. Hon ska ut från röd slinga till blå. Hon åker stort och fint där på fyran och femmans växel också, Charlotte. Avslappnad åkning.
trygg i sig själv, trygg i sin kapacitet, trygg i att hon har ett bra glid. Snön som faller kan möjligtvis ändra. Om det blir mer än det som är i luften just nu, då kan det påverka förhållanden och naturligtvis vara svårare för den som är först. Och kan också vara ett skäl att byta skidor. Kan det bli, än så länge är det för lite, men blir det mycket, möjligtvis då att det hinner ändra så mycket så att det är en annan struktur, en annan valla som går allra bäst. Men Charlottes skidor just nu, wow! Ja, de närmar sig inte. Utan hon har några meter. På väg fram mot 18,3. Så trycker Diggins till ändå när det börjar gå upp för lite grann och få kontakt med Charlotte. Och Björgen har gått starkt ut för, precis som på det förra varvet. Hon har åkt i fatt Astrid Jakobsen och det har blivit en ganska stor lucka ner till Permekoski och Ebba Andersson. Och jämfört med dem då, de här två tjejerna, Björgen och Jakobsen, har ju nya skidor. Jämfört med Ebba och Permekoski så var det stor skillnad nu. Nu har Björgen tagit in 2 sekunder. Det var 34 uppe på toppen, det är 32 nu. Intressant. Ebba jagade ju Jakobsen där i backen som bryter av den långa utförkörningen. Då var Björgen efter henne. Nu är Björgen långt före. Ja, 15-16 sekunder har hon väl tappat jämfört med Björgen i utförkörningarna. Mm. Björgen har faktiskt tagit 4 sekunder på Charlotte också. Björgen har bra surf också hon nu när hon har bytt. Från toppen ner hit till stadion. Hon är den som åkt snabbast av alla från topppositionen hit ner. Lite mer avvaktande körning i spets för Charlotte. Här är Brandt. Hon åker stort, nyttjar tekniken, men det är inte samma tryck i åkningen nu. Får ett massivt stöd längs banan nu att hon ska hänga i och hänga med Charlotte och Diggins. Här ser ni mer hur brant det är i den här stigningen. Björgen och Jakobsen, eller Jakobsen och Björgen nu, 4 och 5. Halv minuten efter ungefär nere i stadion. Lite mer, 32 sekunder. Och så är det Permekoski före Ebba Andersson nu. Sexan och sjuan i loppet. Ska vi se om de har tagit in lite mer nu. 32 sekunder var det alltså. När de var nere i stadion och varvade. De har tagit 2 sekunder till. Mm. Jakobsen och Björgen. Ser ni stadion långt nedanför där åkarna är nu. De väntar på dem för den sista varvningen. Andersson och Permekoski var 46 efter, de är 50 efter nu. De har tappat 4 sekunder på täten. Det är mellangruppen där med Jakobsen och Björgen som går lite fortare just nu. Mer avvaktande åkning här framme. Första gången så ser Charlotte lite mer pressad ut, men det är inte så konstigt. De börjar närma sig timmens åkning nu på en tung bana. Och 2/3 av loppet, 2 mil.
Vi startar en klocka igen. Det är, vi är nyfikna hela tiden på vad som händer i avståndet till Jakobsen och Björgen. Drygt 30 sekunder var det alltså vid förra passeringen, som var 900 meter före den här. Mindre igen. Tagit lite till, ja. Nu är det under halvminuten. Passeringen här var första gången på länge som jag tyckte att Ragnhild Haga inte var riktigt plågad när den stigning hade varit. Att hon kunde gå i rygg på Kalla och Diggins. Ett tecken också kanske på att det inte var samma hårda körning från Kalla och Diggins sida i den här klättringen. 50 sekunder var det ner till de här två senast. De fortsätter att tappa lite grann. Och det är inte riktigt samma fart som de båda grupperna framför. Men vilket fint lopp hon gör så här långt, Ebba Andersson. Sju alltså här i Kollens tuffa tremil efter 20 kilometer. Ja, hon gör ett nytt jättefint lopp, går ihop med Permekoska. Kanske kan tänka mig att båda de kommer att byta nu trots att det är ett var kvar. För att de kände hur mycket de tappade mot norskarna när de svepte förbi dem utför i första hand Björgen då. Möjligtvis så chansar de att gå in och byta skidor. Snart blir det då också väldigt intressant att se vad Diggins och Kalla fattar för beslut när de kommer in till varvningen. En som hoppas att de byter just nu, det tror jag är Ragnhild Haga, som har lite sämre glider, som gärna nog kunde tänka sig att byta, men som inte kommer byta på egen hand tror jag, utan hon går in och byter om Diggins och Kalla gör det, annars kommer hon att försöka kriga sig med. Men jag har svårt att tänka mig att Kalla går in och byter i det här läget. Nu har de tagit några sekunder till, Björgen och Jakobsen. Nu är det 26. Det är mer sting i åkning nu från Björgens sida. Och nu drar hon upp för också. Annars är det Jakobsen som har dragit upp för och Björgen ut för. Men nu är hon tillbaka i ett hjärtläge. Det var 36 sekunder uppe på toppen. Nu har de tagit 10 alltså. Så det går lite fortare när Diggins går upp igen. Lämnar den så kallade gratishögen. Och svänger in mot stadion. Liten lucka då igen till Haga. Ja, det är det. Och Charlottes skidor är ju magnifika. Men den som kör hårdast i stigningarna, det är av de här tre, det är när Diggins går upp. Då går det fortast uppför, men Charlottes skidor utför är väldigt bra. Men jag tror också att Björgen har, ni ser dem där uppe nu, har också fint glid nu. Har lite vittring också. Ska vi höra vad Rickard Grip säger om skidorna här och Charlotte? Det har börjat snöa en del här nu. Kan det bli aktuellt med skidbyte för svenskorna? Jag vet faktiskt inte exakt hur vallarna har resonerat det sista här nu. Vi har gjort en del tester tidigare där vi har haft en strategi kanske om att vi ska gå på samma par hela vägen. Men vi får se vad de väljer att göra här nu det sista. De var förbi här alldeles nyss. Vad såg du, Charlotte, då först och främst fortfarande i tät? Ja, nej, men jag tycker det ser fortsatt bra ut. Hon verkar fortsatt ha bra med krafter kvar, så att det ska bli spännande nu på sista varvet. Ingen av dem byter. Kalla, Diggins och Haga åker vidare på samma skidor. De gör det. Haga lite motvilligt följer hon Diggins och Charlotte direkt ut ur stadion. Björgen och Jakobsen är inne och åker också såklart förbi. För nu är de i ett klart jaktläge. Ja, de har väl ingen val, va? De har ju bytt, får inte byta en gång till. Och Charlotte åkte åt sidan och släppte fram Jessica Diggins. Vad stannar klockan på? Det är ruskiga 21 sekunder nu. De är ännu närmare och nu är det ett riktigt jaktläge för de två där bakom. Ja, det är det definitivt. Och nu ser de åkarna där framme på de långa raksträckorna. Det här är smärtsam stigning nu för de som är jagade. Och Diggins går bra ut i stadion. Möjligtvis kan de hålla farten mot Björgen och Jakobsen nu. Charlotte släppte lite. Permekoska byte, men inte Ebba.
Charlotte släppte en liten lucka där. Nej, Ebba Andersson byter inte. Nu kommer hon att få jaga ensam här. När Per Mikoski åker in i depå. Lite förvånad att hon inte går in och byter där när de har så uppenbart fått stryk ut för av norskarna. Risk att Per Mikoski kommer upp i rygg på henne ganska snabbt med ett bättre glid nu. Såg ut som Per Mikoski gjorde ett snabbt byte också. Ida Ingemarsdotter går igenom nu, rakt igenom, byter inte hon heller, men det gör det här mot Ingvild Flugsta Östberg. 13 sekunder är Per Mikoski bakom Ebba Andersson efter skidbytet. Sen är Flugsta Östberg som byter, inte ett snabbt byte, Björnsen var lika, lite snabbare. Och trion är återsamlad ut på sista rundan nu alltså. Med en på nytt född Marit Björgen. Tillsammans med Astrid Jakobsen i jaktläge där bakom. 21 sekunder drygt efter då inne i stadion. Tycker dock att Björgen ser lite sliten ut här på toppen av den här stigningen. Att det är, ja, det är klart att hon är ett jaktläge. Hon har ju, som vi var inne på tidigare, en otrolig grundkapacitet. Men det är inte en riktigt bra dag för henne idag. Trots att hon nu har bra skidor så är det inte så det gnistrar de med det. Om Diggins fortsätter att ösa på så här uppför så är det svårt att se att Björgen i, åtminstone i klättringen ska kunna ta någon tid på dem. Varje varv har det varit Jessica Diggin som har dragit här. Det är mycket psykologi nu i rapporterna som de får. Björgen har ju i ett läge nu fått höra att det är mindre och mindre. Det är ner på 21. Om det nu börjar gå åt andra hållet, att det blir 24-25, då är det mycket svårare att vara inne i smärtans rike där och fortsätta orka kriga, därför att då känner man att det håller på att glida ur händerna. Får man däremot positiva rapporter att det fortsätter att minska, då känner man inte smärtan på samma sätt, utan då kan man trumma på i ett högt tempo. Snön faller ungefär i samma omfattning som tidigare. Det är ett stilla snöfall, inga stora mängder. Än så länge påverkar inte mycket. 1.008 där, ska vi se om de kommer tillbaka till den här positionen. Som det var, man såg rätt här. Tar vi den sekund till då. Nu ligger Haga smack i rygg på Kalla, som hon inte gjorde i det här läget på det förra varvet. Jessica Diggins har aldrig varit på pallen i en stor internationell 3 mil. Hon var femma på VM förra året. Hon var sjua på OS i Pyeongchang. Och här i Holmenkollen har hon inte varit bland de 10 bästa. Come on.
Charlotte följer ändå i rygg. Tycker ändå på lätta ben. Det är klart att hon är jättesliten och trött, men jag tycker ändå att det ser bra ut i åkningen. Jag har sett hur utvecklingen har varit under de 5 kilometerna mellan 16 och 21. Nästa mellantid är den sista bonussprinten vid 23,8 kilometer. Ett alternativ att rycka nu för Charlotte om hon har fortsatt tryck i benen och ändå känner att hon har en del krafter kvar, det är att sticka på toppen här uppe i Frångnesäten, att göra ett ryck från härifrån upp till nästa passering och få några meter. För om hon har så bra glid så kan hon liksom hålla luckan hela vägen ut för stadion sen, möjligtvis utöka den, men då bygger det på att hon har, att hon inte bara orkar en kort farthöjning, utan då måste hon orka hela vägen in i mål, och det är ju en halv mil lite drygt. Vi startar klockan. 15 världscuppoäng till Jessica Diggins, 12 till Kalla, 10 till Ragnhild Haga, men det är ju mer av akademiskt intresse den här dagen. Därför att nu är det segern det handlar om, och hur stort är avståndet ner till Jörgen och Jakobsen? Det är oförändrat. Vi har klockat dem nu för backen, så har det varit oförändrat. Hon tar ingenting, men hon tappar heller ingenting här, Jörgen. Och här kommer då Permekoski som har åkt i fatt Ebba Andersson. 13 sekunder efter var hon ju efter skidbytet, men med de nya fräscha skidorna under fötterna har hon inte oväntat åkt i fatt. Nej, det var lite det jag var rädd för, och att om det nu är stor skillnad ut för att det blir svårt för Ebba att följa henne. Här kommer fler som har bytt skidor också som jagar nu. Nu är de lite jagade där framme. Det är Östberg först, och det är Stadlober med nummer 3, och det är Böhler, tyskan, med 15. 25an är Silje Öyreslind. Östberg som också bröt alltså vid den här passeringen senast, har rundat det där fältet och fortsätter att trycka nu. Ja, det kan bli sällskap för de här. Ganska snart. Går fort där nu Östberg, och det snöar mer och mer just nu. Och nu är det Haga som har gått fram i spets på loppet. Det var länge sedan vi hade norskan där. Ja, det var det. De ser så nära ut nu, Jörgen och Jakobsen. Det där är en ganska brant stigning. Det är en hel del klättring. Jag undrar om det har blivit några mindre i avstånd ändå. Jag tror inte det. Vi får strax veta. Det är en mellantid här uppe på platten nu när de har tagit sig 800 meter till fram till 24,6. Och nu är chansen till ryck förbi för Charlotte den här passeringen, för att nu viker de alldeles strax ut för. Vi vet hur starkt Björgen har gått uppifrån högsta punkten här och ner i stadion på varje varv. De var nog närmare nu. Det var definitivt närmare. De är klart närmare nu. 21 sekunder var det nyss, och nu är det bara 15. Tryck i åkningen. Över krönet. Med fart neröver. 10 sekunder till närmare, då börjar de på luftsug. In nu i ett parti av banan där Björgen har gått starkt på båda varven. Och här kommer nu jagade Ebba Andersson och Krista Permekoski. Det är Östberg och Stadlober som ligger närmast, och Böhler är nästan med dem också i akten. Niskanen kommer där ihop med Slind och Seidi Björnsen. Och där kommer Ida Ingemarsdotter. Charlotte glider förbi nu utför. Blir den lucka. Diggins går förbi Haga.
Känslan är väl att norskan har lite svagare glidet i den här trion. Mm, så är det. Nu ska de runt det här hörnet och sen är det då den långa utförkörningen. –25 vek de runt på. Ska vi se vad klockan har hunnit till när Björgen. Oj, det är mycket energi i åkningen nu. 36, 11 sekunder nu då. Det var 15 där uppe och de har tagit 4 till. Ja, vilket drama det här verkar bli. Verkligen, verkligen så. Haga tappar nu utförkörningen igen. Kan Diggins följa Charlotte? –20 åkte Charlotte ut i bilden. Ja, nu byter man ut. Ja, där är det 10 sekunder är det. 10 sekunder är det. När de svänger runt hörnet där uppe. En sekund till. En sekund närmare är Björgen och Jakobsen nu. Och det blir luckor mellan de tre första. Haga har precis som varje gång i den här långa utförkörningen svårt att hänga med. Och Diggins får ge allt hon har. Vi är ju vana att se Diggins glida ifrån utför. Hon har haft fantastiska skidor den här säsongen och dessutom en utförsteknik som få kan matcha. Men det har gått fortare för Charlotte i de här utförskörningarna varje gång. Men titta på Björgen där nere nu. Titta på Björgen. Nu är det full satsning där nere på att komma i fatt. Ja, det är det. Men Charlotte går på bra här också. Går på treans växel hela den tunga stigningen. Hon pressar dem hårt nu. Det är små luckor nu. Finns kraften nu? Finns kraften nu, Charlotte, för att göra en soloutbrytning härifrån? Ja, Diggins sluggar in i staden för att få kontakt. Diggins är uppe i rygg. Haga däremot har 10 meter fram. Har Charlotte krafterna nu så är det bara att gå härifrån in mot mål nu. Nu är det bara att mata det hon har. Och Björgen och Jakobsen är inte långt bakom. Ni ser dem strax komma in i kurvan. Där ser ni en Marit Björgen i jaktläge. Med jättefina skidor också hon numera. Avståndet är nere i 6 sekunder. Ja, det är grymt. Charlotte har så fina skidor och har tryckt på. Ändå har hon tagit 4 sekunder till Björgen. Det är en grym jakt hon visar just nu. Så går det inte tillräckligt fort. Haga tydligt. Jag tror Björgen är kapp i nästa stigning. Nu kommer Diggins och gå upp här. Därför att Kalla håller inte tillräckligt hög fart ut ur stadion. In på den så kallade blåa slingan. Nu kommer Björgen och nu kommer Jakobsen där bakifrån. Ännu närmare. Diggins har varit stark uppför. –29 åkte med bild. Ja, det följde kameran med på ett annat sätt. Men jag tror inte de var närmare. Nej, det tror inte jag heller. Det var 6 sekunder in i stadion. Det var snarast så att det kanske var lite mer. Och Östberg har gått förbi Permekoski. Ebba har inte orkat följa. Också Stadtlober är förbi henne nu. Hon sliter på med skidor som går inte lika lätt som de andra just nu. Böhl håller på passeringen också. Så är det. Kom igen!
Och här är tappdrama. Där trion fortfarande har en tydlig lucka ner till Björgen och Jakobsen. Jag fick det till drygt 7 sekunder nu att de har dragit ifrån lite grann. Har en liten snöfläck, den har vi där. Ja, 7 sekunder. 7 sekunder. Och hon ser trött ut, Björgen, i den här klättringen nu. Ganska stumma ben. Men utför går hon ju som en kanonkula. Ja, hon gör det. Och här är det nu ju ett parti av banan när det är omväxlande upp och ner. Vi ska klocka av dem vid 27,5 här nu. Piggins, Kalla och Haga. Och Björgen och Jakobsen som nu är så mycket som 6 sekunder efter. Mm. Det är så raffinerat det här. Piggins går först nu utför, Charlotte tvåa. Och här kommer Björgen i kanonfart. Kommer bara skilja 4 sekunder efter den här utförkörningen. Och det är Diggin som drar upp för. Går hon ganska hårt här. Här går Björgen bra. 51, ja det är 4 sekunder. Mm. Och Björgen gick bra där. Där det inte var lika brant så gick hon med bra tryck. Här kommer hon ta mycket när stigningen tror jag. Hon är nästan i kapp nu och Jakobsen hänger ju med henne. Så de är snart 5. När det är 1,5 kilometer kvar av loppet. Här loppet. Fick sin riktiga spets i Hellnerbacken. Nu ska de ha en utförkörning ner mot Hellnerbacken i domloppet och det är 5 som gör upp om det då. Marit Björgen och Astrid Jakobsen har åkt i fatt. De var som mest 36 sekunder efter. Men nu är de i kapp så nu har 3 blivit 5. Vi säger det även om det fortfarande är små luckor där. Med Björgens glid ut för den här backen så kommer de vara i rygg in nere där sprintbacken börjar. Ska Hellnerbacken bli en kalla backe eller vad ska den bli? Fortsatt fint glid för Kalla jämfört med Diggins och Haga i varje fall. Jörgen är kapp nu. Är det Marit som kommer där på kanten? Ja, det är det. Det är Jakobsen som hänger och sladdar lite. Nu är de 4 stycken i utförkörningen ner mot den sista backen. Kalla tar rygg på Björgen. Det kan bli bra det, därför att nu kommer det säkert att hända något när Björgen är uppe i spets. Ja, ni ser glidet på Björgen. Trots att Charlotte har så jättebra skidor så med de nyvallade skidorna så går Björgens ännu bättre. Kalla är tvåa bakom Björgen vid den sista mellantiden. Nu är det Marit som kör upp för och Kalla växlar ner till tvåan. Haga kommer på kanten och Diggins försöker hänga med. Men, lite fast nu Charlotte. Men det är i första hand Björgen och Kalla som det handlar om nu. Men Haga är också med där och Diggins. De ligger Charlotte tappar på toppen tätt efter varann och Björgen får några meter här på krönet. Ska hon föra det här Marit Björgen? Det är ju otroligt i så fall. Det har inte sett ut så på hela dagen men hon har krigat sig i kapp och nu har hon en lucka. Nu har hon fått viktiga, viktiga meter när hon snart ska svänga in i stadion. Samma taktik som hon gav Stina Nilsson i stafetten. Hård körning i den sista stigningen. Är hon på väg mot sin 7:e seger här i Holmenkollen? Ja, det ser basken ut så. Det ser bannen ut som det är avgjort nu. När Marit Björgen
glider in mot den sista lilla uppförskörningen upp mot hyllan. Där bakom är det Kalla, Haga och Diggins i tur och ordning. Och det är slitna stumma ben i den trion. Och Björgen kastar en snabb blick över axeln. Ser nog att det inte är någon fara på taket. Om hon bara står på benen nu så kommer hon att greja sin sjunde seger i Holmenkollen. I ett lopp där hon var uträknad. Nu kommer Diggins tillbaks. Diggins kommer och utmanar Kalla om andra platsen. Och Haga ligger där och lurar också. Ska det bli en ny försmädlig fjärde plats för Kalla eller ska det bli den första pallplatsen för hennes del här i Holmenkollen? Här kommer drottning Marit av Oslo, av Norge, av skidvärlden och vinner igen sin sjunde seger. Och där bakom går Diggins mot andra platsen. Kalla håller fortfarande tredje men Haga utmanar. Ja, hon är förbi. Är Haga förbi? Jajamän. Ja, det är hon. Det blir fjärde plats för Charlotte Kallas lagen med en tiondel av Ragnhild Haga. Ett bittert slut på den här dagen för Charlotte Kallas del. Och vilken vändning av Marit Björgen, det är helt otroligt. Ja, vilket fantastiskt lopp vi har fått följa med så många olika skiftningar där Marit Björgen inte såg ut att gnistra, skidorna gick inte topp heller, tar ett taktiskt perfekt byte, tar den chansen som finns för att ändra det här scenariot, får skidor som funkar, hittar tekniken lite bättre och så fighterinstinkten hon har när hon kommer med jaktlägena. Det var en imponerande uppvisning av drottningen i Holmenkollen, det här trodde jag inte hon skulle klara av idag. Nej, vilket drama, oj. Och vilka avstånd det har blivit på slutet. Här kommer Ingvild Flugsta Östberg på väg mot sjätteplatsen. Kommer att knappa in en del på Heidi Weng i världscupsammandraget. Tydligt idag var att de som har bytt skidor har nästan genomgående tjänat på det. Ja, trots allt så blev det så. Sjätte plats för Östberg. Jag tycker ändå att Charlotte Kalla fattade helt rätt beslut när hon inte böt, med tanke på hur bra hennes skidor gick, med tanke på den luckan de hade. Det var ett fantastiskt läge och Charlotte gör det på nytt som hon har gjort den här säsongen. Ett mycket fint lopp, hade fantastiska skidor, men toppformen var inte riktigt där för att kunna matcha Björgen. Ebba Andersson på väg mot mål blir tia väl. Böhler, Otterstad, Lober, nia och Ebba Andersson gör en alldeles utmärkt Holmenkolldebut med tionde plats. Och Ida blir elva. Och Ida Ingemarsdotter gör ju ett jättefint lopp. Är inte långt efter till slut. Nej, snyggt. Har hållit ihop det här loppet väldigt fint hela vägen, Ida, och blir 11. Det är ju det bästa hon har gjort i en internationell träning. Har visat på andra lopp att hon är en bra uthållighetsåkare just nu. Ebba Andersson fick betala en hel del för att hon inte gick in och böt skidor, tror jag. Hon gjorde öppnade loppet fantastiskt fint, genomförde bra krigar hela vägen, men kunde inte följa de andra ut för som hade bytt skidor och hade lite bättre glid på det slutet av den här tävlingen. Coraline Thomas-Hug såg det gå i mål för Frankrike och där kommer Heidi Weng och blir 18:e då idag. Ja, det är väldigt svårt att förstå den kapacitet som Heidi Weng har och hur lite som hon får ut i skidspåret just nu med den kapaciteten. Kommer alltså att tappa en del världscuppoäng mot Östberg, men inte våldsamt många ändå eftersom det är en ganska snabbt fallande skala. Det är topplaceringarna som ger riktigt mycket poäng. Ja, och Östberg liksom Weng var ju inte med i körningen om bonuspoäng under loppet heller riktigt och böt ju skidor så att de kom på slutet. Så att de tappar men inte fasligt mycket.
Och vad ska vi säga om Marit Björgen, Anders? Den 113:e världscupsegern i karriären tar hon idag. Hon vann här första gången 2005. Ja, oh, nej, det är, vi har sagt mycket. Vi kan säga några saker igen. Hennes fighting huvud, hennes sätt att aldrig vika ner sig, även när hon har tunga perioder, även när vare sig skidor eller hon själv fungerar särskilt bra, men hon viker inte ner sig, hon kommer tillbaks. Vi visste att hon skulle komma, att hon inte skulle falla igenom, men att hon skulle kunna studsa tillbaks på det här sättet i det läge hon var med ett varv kvar, det är bara helt fantastiskt. Hon är så fantastisk att följa i skidspåret. Ja, jag måste erkänna, jag hade verkligen räknat bort henne från segermöjligheten när hon var 36 sekunder efter och de gick så starkt där framme. Då trodde jag att nej, någon seger för Björgen, det får vi inte se idag. Nej, det trodde inte jag heller. Tekniskt så åkte hon inte bra, men jag ska inte säga att hon räddades, för att hon gör det själv så mycket. Men de skidorna som låg och väntade på henne gick ju fantastiskt bra. Charlotte hade ju otroligt bra skidor hela loppet. Men Marit Björgens skidor sista varvet, det var ju så det bara susade ut för. Det hjälpte henne att genomföra den här prestationen, men allra mest så är det ju Marit Björgen själv som gör det som ingen annan kan. Och jag lider lite grann med Charlotte Kalla, jag måste ändå säga det. Det är klart, alla de här som låg i täten i det här loppet, Diggins och Haga, de har ju också gjort fantastiska prestationer. Men så surt att bli fyra, slagen med en tiondel, att återigen missa pallen här i Holmenkollen. Hon har ju varit två här en gång 2008, men sen dess så har det här med 3 mil och massstart inte riktigt lirat för Charlotte Kalla. Idag gör hon ju så otroligt mycket rätt och ändå blir det en fjärde. All right, Marit, I'm glad we had a little time after the finish because I was speechless with your effort there. It was that I've never seen you race like this. No, I don't think I have either. So it was I heard I was taking some second before we go out from the last 8.3, and I had to push, and I knew that maybe I had better skis for the other girls didn't change. So, and from front set and down, I knew that I taking lots of second, and I had to try. And yeah, it was incredible. I didn't thought I should take it, so I'm very happy. And yeah. And 3 mil is, yeah, it's a good competition for me, and yeah, I like it. So. Well, it's your 7th win here. I think it was a record when you had 3. So you're now actually won the most all-time, another record for you, of 30Ks. Period. At 7, you were tied with Belmondo for 6. So another record for you today. Oh, that's it's great to hear. And of course, to win here in Hong Kong is special for me. And yeah, I live up here and train every day here. And yeah, and the atmosphere around the track and on the stadium is amazing, and yeah. Congrats on one of the most impressive race efforts we've seen. Way to go. Thank you. Lite grann, för jag var lite tagen. Jag har aldrig sett dig tävla på det här sättet förut. Och Marit sa, nej, jag har aldrig upplevt det här själv någon gång tidigare. Men jag hörde att jag började ta på dem och jag tänkte, jag måste ju bara köra. Jag märkte att jag fick väldigt bra skidor och visste att jag kunde ta mycket uppifrån frångesäten och ner. Många rekord har hon ju, 7:e segern här i Holmenkollen, men nu har hon också vunnit fler 3 milar än någon annan. Belmondo hade också från Italien hade vunnit 6 tidigare, nu står hon ensam på 7. Och hon hyllade ju också publiken och att ja, gillade att tävla här, det är ju hennes hemmaplan. Ja, såklart. Och det sätt det grepp hon får på konkurrenterna nu, där liksom, hon åker från dem ibland, nu ligger hon och lurar och kommer på slutet. Det är klart att det blir jättejobbigt för dem. Du var inne på Charlottes insats där, Jakob. Jag tycker att hon gör allt rätt. Hon har fantastiska skidor, den som har bäst skidor sett över hela loppet. Fattar rätt beslut, åker tekniskt väldigt bra idag också. Men den där formen som ibland har funnits när hon kan rycka och liksom verkligen avgöra loppet. Hon hade inte riktigt de benen idag. Hon gjorde några försök men kom inte loss.
Jag tror inte hon hade kunnat gjort det på annat sätt. Hon försökte följa Björgen i sista stigningen för att slåss om guldet. Drog på sig alldeles för mycket mjölksyra där så att hon hade ingenting kvar att ge på upploppet. Men det var inga felaktiga beslut. Det var bara att benen fanns inte riktigt där och Björgen var helt enorm på slutet idag. Sändningarna från världskuppen i längdskidor sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten. Mathem.se, en matbutik på nätet. Svensk hypotekspension, speciallån för pensionärer. Smarta, lån och försäkringar på nätet. Och Sektoralarm, larm för hem och företag.